Idag ska jag måla lite klippor vid havet utanför Albufeira. Och jag börjar med att skissa först här. Och de där byggnaderna uppe till vänster tänkte jag flytta lite så de kommer mer in i bilden så att säga. Men jag börjar med horisonten och lägger den ungefär 2/3 upp på pappret. Jag vill lätt lägga horisonten i mitten, men det brukar sällan bli bra. Utan försöka lägga den alltid. Har man 2/3 upp eller då har man den bara 1/3 upp. Det brukar vara bättre. Jag ritar ju inte i alla de små detaljer. Jag försöker rita dit ungefär var de här klipporna är och var husen är ungefär. Och så några träd som sticker upp mot horisonten här. Så att det blir en connecta till himlen lite grann där. Den här stenen, den tänkte jag hoppa över helt och hållet. Det kommer att bli en mörk blaffa där. Som bara, en klump bara kommer att bli. Så att ta bort den helt enkelt i min målning. Det tror jag blir bättre. Ungefär vart små stenar är försöker jag få in. Och även de här klipporna, vassa klipporna i förgrunden ska jag få dit också. Det är väldigt soligt idag som ni ser på det. Solen lyser på pappret och då är det lite farligt att måla. Och därför kommer jag försöka vrida pappret lite grann så det är i skugga medan jag målar. För det kommer att torka alldeles för fort och dessutom kommer jag bli bländad av ljuset när jag målar. Så att jag troligtvis kommer målningen bli för mörk i så fall. Så att det blir bättre. Jag tror det här borde räcka nu med skissen här nu. Så nu kan jag börja måla. Jag lägger blått överst här, koboltblå, en tunn rand och sen tar jag en lite mer cerulean, lite grönare blå och lägger i och så lämnar jag lite små duttar så att jag får en liten känsla av moln, några små moln där också. Och det får gärna rinna lite grann och lite flödigt så när man gör himlen där. Himlen är ju inte så viktig i den här målningen, den kommer knappt synas sen, man kommer inte tänka på det. Men det är bra att man inte gör den för mörk och tydlig på något sätt. Den ska vara en väldigt diffus grej. Men ni ser att jag byter färg och har en lite mer lila färg ner till och lite blåare upp till. Sen tar jag och lägger bara vatten i de här där jag har lämnat helt vitt så tar jag och lägger lite vatten i dem. För jag vill inte att de ska vara så jätteskarpa. Så får jag en liten ljusare små blobber som ligger där som moln. Det jag gör nu när jag ska måla de här klipporna av marken, jag lägger helt enkelt en väldigt ljus färg. Väldigt ren färg. Över hela klipper och mark och allt som en liten grund. Och det gör att den förhoppningsvis ska gräset och klipporna flyta ihop på ett sätt så det inte blir så stelt alltihop. Och därför lägger jag den här grunden först som är väldigt flödig och som gör att allt flyter ihop. Jag byter färg hela tiden så att det inte blir en enfärgad gul yta bara utan ju längre ner jag kommer här på klipporna så tar jag lite mer varmare färger. Jag tar lite mer rött i den. Jag tar lite mer bönsienna i färgen också längre ner jag kommer. Nu har jag bandat i lite ultramarin i det jag hade på penseln här och får då en lite mörkare färg. Om det blir någon vit fläck ibland så gör det ingenting. Det kan bara bli fint. Men det här kommer att torka sen. Blir väldigt ljust. Så att det här är egentligen inte så noga hur man gör den här. Utan det här är bara helt enkelt att man lägger på så att det blir lite olika färger i grunden.
det är härligt att titta ut och måla faktiskt. Det tycker jag alla ska prova på som håller på med akvarell. Man får en annan känsla på helt enkelt. Hela bilden blir lite annorlunda när man målar också. Nu när jag kommer ner så ser ni att jag målar, jag tar en ceruleanblått i och jag låter den flyta ihop med klipporna. Så att det inte blir någon skarp gräns där, utan det ska helst flyta ihop. Lämna lite vitt på vissa ställen för att få fram de här vågorna också. Här gör jag något som heter skimra när jag drar väldigt snabbt med penseln på pappret och får vita fläckar så färgen fastnar bara på pappret. Är väldigt knottrigt. Färgen fastnar bara på de övre delarna och får jag få små vita prickar överallt och komma fram från där vågkänslorna på så sätt. Problemet idag är att det är väldigt blåsigt så att det torkar väldigt fort. Det är varmt och det är blåsigt. Jag byter färg hela tiden här också så jag inte målar med samma blå över hela pappret. Jag försöker variera så att jag får lite ljusare på vissa ställen, lite mörkare på andra ställen. Lämnar en liten ljus kant på klippans högra sida för solen lyser in där så att den får en väldigt härlig kontrast där. Om man målar vattnet är det viktigt att man försöker hålla sig lite mer vågrätt när man gör strecken här. För vattnet är ju platt och de flesta saker som rör sig i vattnet blir väldigt platta på den. Så om man inte börjar måla med penseln lodräta streck på vattnet så får man en annan effekt. Här lägger jag i de här bergen som ligger långt där borta. Pappret är fortfarande lite fuktigt så det kommer att bli en liten väldigt mjuk kant på det också. Jag byter färg och tar det lite mer lila i färgen när jag kommer ner över nedre delen på de här bergen så att de inte blir samma färg över hela. De ser väldigt mörka ut nu men när det här torkar så kommer de där blekna och knappt synas där borta. Så, då ska den här få torka. Och det gör jag helt enkelt så att jag bara viker upp den mot solen. Sådär. Jag tar och blandar fram en grön färg. Jag använder inte någon färdig grön utan jag använder ljusockra och turkos kan man använda tillsammans med gula färger och får då lite väldigt mjuka gröna fina färger. Här är jag lite noggrann kring husen för de tänkte jag faktiskt lämna den färg de fick av första lagret här då, så de blir väldigt, väldigt ljusa. Och det är väldigt noggrant att göra kring husen där att det blir 90-gradiga hörn som inte gör runda blubbar. För runda blubbar så kommer inte se ut som hus utan verkligen försöka få fram lite en husform på. Det är ju lätt att man vill måla de här husen den färg man ser på i verkligheten och de ser väldigt gula ut och så där, men det kommer att se tokigt ut. Det är bättre att lämna de vita som syns bra. Jag gör även små träd som kanske är lite högre än vad de är i verkligheten så att det blir en stor variation på den här kanten som är upp mot himlen här. Jag placerar även träd bakom husen som ni ser så kommer man tydligare se husens silhuett.
olika gröna färger. Jag lämnar också så att den här första färgen jag på syns igenom på vissa ställen. Så att man får lite variation. Det är svårt tycker jag att få till en variera sig när man målar sig. Det är lätt att man målar med samma färg över hela ytan och så blir den platt och tråkig. Träden är viktiga att få till så att man verkligen ser hur stor de här grejerna är. Så att husen ser rätt ut i storlek. Så då kan man göra några palmer som kanske är lite högre än vad de är i verkligheten. En liten par klickar där så ser det ut som fönster. När jag vill ha en mörkare grön så tar jag lite ultramarin i färgen i den här gröna jag får. Så får jag fram lite olika sorters gröna. Det gröna hänger ner lite grann här. Går ner dit över klipporna så att man inte gör en rak kant här mot. Så att klipporna är ju faktiskt lite ojämna. Så att ibland är det gröna lite längre ner, ibland går klipporna lite högre upp. Så man får lite variationer. Nu ska jag måla klipporna och de är ju väldigt mörka ner till och sen har de en ljusockra och sen är det ett skuggspel på dem och sen är de röda, nästan orange-röda på vissa ställen. Och här försöker jag vara tydlig med att få dem väldigt ljusa över kanten och den här mörkare kraften ner till så den varierar sig hela tiden. Jag lämnar också lite. Den här första färgen jag målat får ju lysa igenom på vissa ställen och blir de här ljusaste partierna då. Och det jag målar dit är ju de här lite mörkare skuggpartierna då som kommer dit nu med penseln. Här är det väldigt lätt att det blir samma styrka över alltihop. Så därför kan man ta väldigt kraftig färg, lite vatten och mycket pigment längst ner. Så att när det här torkar sen så får man en tydlig skillnad. Jag lägger i lite mörkare färg i nederdelen på de här. Så först målar jag skuggpartier rakt ner så här då. Sen lägger jag på en kraftigare färg i den nyss målade ytan som får flyta ut på något sätt. Allt eftersom man kommer närmare här får man ju måla större ytor i skugga och större ytor som jag lämnar då ljusa för att få fram klipporna och på så sätt kan jag få ett djup i klippan här också, att det blir känns att det är längre bort. Jag använder bönsienna och ljusockra om vartannat och med lite ultramarin blått i för att få den här lite mörka färgen som jag lägger längst ner på klipporna. Det är viktigt att man låter de här flyta ihop hela tiden. Så att det blir så mycket skarpa gränser.
Det är en hylla med sand som ligger uppspolad där. Så jag tror det kan bli svårt att få att det ser ut som något. Den ligger lite sand där, lite stenar. Det tror jag var svårt att få till. Så jag tänkte försöka nog göra lite klipper som går ända ner mot vattnet istället. De här stenarna som ligger och klipporna som ligger ute i vattnet är väldigt mörka. Det gör dem väldigt mörka och lämnar en liten ljus kant på dem. Färgerna jag använder här är då ultramarinblått och bönsienna som jag mixar ihop. Väldigt mycket pigment så får jag fram den här mörka färgen som passar in där. Och i och med att jag blandar två färger istället för att använda svart så får den lite variation. Ibland lite mer blått, ibland lite mer brunt, ibland lite mer vatten så att den inte blir så enfärgad. Svart har tendens att se väldigt dött ut och stelt ut. Så att jag använder inget svart i den här målningen. Lite extra mycket rött på det här stället så gör att jag får en liten variation på klipporna så de inte blir lika hela vägen här. Och det är ju väldigt rött på vissa ställen på klipporna så det blir väldigt fint. Och sen övergång från det här röda klipporna över till de här mörka klipporna också. Så att det inte blir någon skarp gräns där utan får gärna sitta ihop. Jag mjukar upp kanten med en liten fuktig pensel så att det inte ska vara så skarpa kanter på alla ställen. Lite kraftigare färg i nederkanten. Och det här är viktigt att man gör det när det är fortfarande lite fuktigt här så man går inte in och målar på ytor som håller på som är lite halvtorra för då är det risk att man får stora såna här blomkålshuvuden. Vattnet är ju väldigt härlig färg på. Lite turkosgrönt och ceruleumblått kan man mixa med varann för att få fram den där. Här är det viktigt att man då tar en färg som varierar sig hela tiden. Som inte tar en blå färg och så målar man den blå över hela ytan. Utan man varierar sig lite grann och lämnar lite vitt på vissa ställen för att få fram vågorna. Ja, och så tar jag helt enkelt lite mörkare blått i nederkanten här så jag får fram lite djup i bilden. Så, då är det klart.